Jag har läst Född fenomenal av Josefine Bornebusch. Det här är en ungdomsroman som handlar om en 15-årig tjej vid namn Rit. Rit har bestämt sig för att börja skriva dagbok, precis som Anne Frank gjorde på sin tid. Och man får följa Rits liv under drygt 2 månader. Boken är skriven i ett rätt så rappt språk. Jag kom på mig själv i flertalet tillfällen att skratta högt. Rit själv hävdar att hon har högre IQ än sina klasskompisar och än många andra i sin omgivning. Och på ett ställe så beskriver hon det på följande sätt. Om man kan minimera tiden att behöva umgås med sina klasskamrater så gör man ju gärna det. Att prata med dem ger mig lika mycket som att slicka rent ett smutsigt element. Det vill säga ingenting. Det skulle bara vara dumt och onödigt. Jag ger den här boken 4 av 5. Man kommer snabbt in i handlingen. Det är ett rappt språk som sagt. Rit är en rolig och speciell tjej. Och man läser boken supersnabbt.